Jag måste ta lite medicin för min mage. I use its cap place has the 4mm pin, so it's oops. Tändkablarna. Här ska ni få en liten minnesregel. Och det är det att om det är hårda tändkablar som ni har, som de här, då är det en dieselmotor. Är det mjuka tändkablar så skruvar ni förmodligen med en gräsklippare. Jag vet inte annars var de sitter. Ja! Den här. Oh, jävlar i helvete ramlar den ner där. Var det så besvärligt? En Lucas Epic! En Bosch VE! En Holare! Så.